Har de handlat mycket idag eller? Ja, idag tycker jag snurrarna på ganska bra. Det är ganska bra med folk, 1988. Ja, det var nästan 2000. Ja, vi ska springa våran rond då. Ja, gör det. Men vi ses senare. Tack. Va? Tack. Varför det? Får du inte dricka ombord, det vet du. Tack. Tjena, tjena. Hallå. Anita, berätta för mig. Du tog hans öl eller vad var det? Cider, ja. Egen alkohol eller alkohol som är inköpt i textfrin får man inte dricka ombord, utan egentligen ska man ju passera tullfiltret. De flesta vet om det också, så att det är många som kommer direkt när de ser det, så lämnar de bara. Han verkade inte protestera. Nej, och tjejen kom själv och lämnade den, så att det är mycket bra. Vad var det som du fick syn på, Anita? Nej, dörren stod öppen, så vi brukar schyssta och stänga till dem. Det är mycket gång för er. Vore det inte bättre att splitta upp sig? Nej, det kan ju hända saker precis när som helst. Man vet ju aldrig när det händer någonting. Och det är ju en säkerhetsgrej både för oss och för om det skulle vara att till exempel min kollega kanske måste gå in i en hytt. Kanske är tjejer där, så kanske någon kommer och säger så här: de kladdar på mig, han kladdar på mig. Då är det ju alltid bra att vara två. Eller stanna i dörröppningen och aldrig gå in, utan man syns hela tiden i kameran. Men det är mycket säkerhetstänkande, för man vet aldrig när det händer någonting. Det kan ju hända vad som helst, när som helst och hur som helst. Känns det lite extra nervöst då när man är ensam? Nej, det gör det väl inte. Det tycker jag inte. Men det är lite roligt, för det är många, många ombord som inte... Något bråk borta vid fotografen. Kom. Visst inte. Kom. Prata med henne. Men snälla, han är liten för det här. Nu har du försökt att stjäla en bil. Det står massor med skyltar för 50 kronor på massor. Vill du se din legitimation? Har du det på det? En legitimation? Nej. Vi har en betalning. Va? De har betalat det Roy vill ha. Va? Nuori poika on yrittänyt varastaa yhden Roin valokuvista. Ja Anita vie pojan sivuun tutkiakseen asiaa tarkemmin. Vilken hytt bor du i? Plocka fram hyttkortet. Vi har betalat för... 90. Får jag se? Det spelar ingen roll. Jo, då sa vi betalat 92. Nej, det bestämmer inte han, utan det bestämmer jag. Och så stänger du av telefonen och svarar inte. Vi ska gå till mamma sen. Du vet inte var mamma är? Vi följer med dig till hytten sen. Vi löser det här. Ja, men våra andra kollegor hämtade upp föräldrarna. Så vi tog diskussioner med föräldrarna. Och tog det beslutet att hon ska stanna i sin hytt med föräldrarna resten av kvällen. Hur många timmar är kvar på natten för din del? Ja, 3 timmar kvar. Och arbetspasset? Yes. Matte, var är tummen? Var är dunken? Jag kan inte. Ska vi gå och leta? Vi kör!